Tack så mycket för den väderprognosen, Sofia. Idag är det en viktig dag. Din födelsedag, men också världsdiabetesdagen. Ja. Vilket kanske är lite viktigare i det här sammanhanget. Internationella världsdiabetesdagen. Och du har levt med den här sjukdomen i 5 år är det nu, va? Jag knäpper upp och visar att jag numera har en manikfest på min mage som läser av mitt blodsocker och som skickar det till min telefon, som jag då sen bara genom ett litet trix trollar fram på den stora skärmen här då. Det här lever jag efter varje dag. Då går vi till gårdagskvällen, till maten här när ni ser jag har strecket. Då var jag nere på 3,5. En frisk människa har mellan, Mikael, vad har man? 3,5 till 6,1. Där är den korrekta. Och sen käkade jag, då gick jag upp där för att jag tog för lite insulin, eller så tog jag rätt mängd. Gick ner och sen var det ju fotboll igår. Då var jag ganska cool här inför själva avgörandet. Och sen så vann Sverige och då skrek jag. Kan du skrika? Och då var mitt blodsocker upp, för då var jag lite stressad och adrenalin. Sen sov jag hela natten och då låg jag ju, som ni ser längst upp i bild, på rätt okej siffror. Mellan 3 och 6 säger vi, Mikael, att man ska ha. Sen vaknade jag här då vid strax före 4. Tog mig till Nyhetsmorgon, tog inget nytt insulin, för det tog jag när jag käkade här vid. Och då såg ni att min kurva steg, för här hade jag adrenalin, för det var till dess födelsedag. Käkade frukost, tog ett test och sen har det stigit väldigt, väldigt högt. Men får jag fråga en sak, har du gjort det här medvetet? Så här högt brukar du inte ligga? Nej, det är det man inte vet. Även om jag tycker att jag är expert på det här, så har man ibland ingen koll. Det kan vara för att jag är stressad inför den här stora dagen, för att jag ska möta doktor Mikael, jag kan ha en förkylning. Men det här höga värdet gör att det sliter på mina blodkärl på lång sikt och kan förkorta mitt liv. Så vad det handlar om för mig är att hela tiden försöka hålla mig här inom 3 till 6. Det som din kropp fixar själv och som din kropp fixar själv. Och det är inte helt enkelt. Nej, jag är ju bredvid Peter många, många timmar varje dag och vet ju hur mycket, hur ofta du kollar och hur du liksom varierar trots att du gör samma sak varje dag. Blir det för lågt, då kan jag faktiskt bara här och nu kolla vippen och dö om det skulle gå riktigt, riktigt illa. Och då brukar man jobba med dextrosol, som vi alltid har i fickorna vid diabetiker, för att man ska höja sitt blodsocker snabbt. Ja. Vad tror ni det går upp till nu om jag drar 3 dextrosol när jag redan är hög? Ja, om vi ska gissa på det. Det beror på när det är över tiden. Det här har ju effekt på 5, 10, 15 minuter beroende på. Så att när du har tagit de här och du ligger nu på 12,6, så tror vi att du kommer ligga någonstans mellan 15 och 17 om en kvart. Ska vi komma tillbaka då? Ja, vi kommer tillbaka och kollar vad värdena ligger på efter reklamen, när vi också ska prata mer om diabetes. Yep. Den folksjukdom som ökar allra, allra snabbast i världen. Jag och 500 000 till lever i Sverige med sjukdomen diabetes. Idag är det världsdiabetesdagen och det finns ganska mycket att säga om den här sjukdomen. Ja, och det första skulle man väl nästan vilja säga, doktor Mikael, det är att det inte bara är en sjukdom. Nej, precis. Det är flera sjukdomar. Där typ 1 och typ 2 står för den stora delen, men det finns andra varianter också. Men vad är diabetes? Jag tänkte jag skulle visa. Vi får upp en vanlig cell här, så ska ni se. Det är ju så att vi måste ha energi. Inuti cellen där fortplantar vi oss, kan man säga. Vi producerar energi. Det kan vara en muskelcell. Det kan vara vilken cell som helst. Och den behöver energi. Och det kan man få huvudsakligen av kolhydrater. Proteiner och sånt går ju till byggstenar. Och fetter kan man använda för att lagra energi, men man kan använda sig av membranet består av fett. Men här ute är sockret. Det skall dit för att användas vid produktion av vad man nu ska producera. Och det är insulin som öppnar dörren. Det kommer inte in annars. Du har mycket socker här och du har svält där vid diabetes. Sen finns det olika former då. Det är därför som jag då får tillföra mitt insulin själv, för att kunna öppna de här cellerna när jag äter mat. Så går det ju till, va? Och sen har vi ju då de olika sorterna. Och man tänker sig att det här är en sjukdom. Men det finns faktiskt flera. Återigen, de flesta. Här är den som du har när man inte har någon egen insulinproduktion överhuvudtaget. Den är helt utslagen. Och det kan man få av lite olika skäl, men vi vet inte orsaken. Det är en autoimmun sjukdom. Det är alltså att våra snälla vita blodkroppar som ska slå ihjäl fienden och spara vänner har blivit vänt sig mot oss själva. Sen har vi typ 2 som är den som är mest livsstilsanpassad. Som hotar världen. Som hotar världen. Det finns alltså, de här sammantaget rör det sig om alltså 400 miljoner personer som har sjukdomen. Och inte nog med det. Nej, det är väldigt många som har det som inte vet om det. Så mitt
tips är ju att kan man testa sig för diabetes, vilket man kan, så ska man göra det vidare. Ja. Sen finns det då andra, lite mer ovanliga, med en stor ärftlig komponent. Det här är alltså bara olika samlingsnamn, kan man säga. Det har ett långsammare anslag av vuxendiabetes, de finns varianter. Sen har vi graviditetsdiabetes, när man blir resistent mot insulinet, så att man behöver mer socker. Och sen har man då skador på bukspottkörteln och så vidare. Och sen insipidus, det är en annan variant. Man gör att man kissar extremt mycket. Vad var det jag kände när jag fick det för 5 år sedan? Kommer du ihåg symptomen? Ja, jag kommer ihåg, alltså vi hade precis lärt känna varandra då, men jag kommer ihåg att du kissade hela tiden. Korrekt, va? Du var törstig, du drack så mycket vatten hela tiden. Du var ganska irritabel, nu står det inte det här. Nej. Och smal som en sticka. Och dessutom, det var, andedräkten, det var aceton. Och det var ju, vi står ju ganska nära varandra ibland och pratar, så jag kände dem ju verkligen. Och vi pratade om det, vilket ju är känsligt. Men för dig var det inte det, utan vi kunde prata om det. Och då är det ju så här att man kissar mycket, ständigt törstig. När man får högt sockerläge, när man kissar, så tar sockret med sig vatten, drar med sig vatten ur kroppen. Så man kissar ofta, och vad händer då? Ja, då går man ner i vikt. Och han svälter. Vid svält produceras något som heter ketonkroppar, där aceton är en av dem som gör att man luktar. Och man mår illa av de här ketonkropparna. Man får ont i magen, man blir illamående, så äter man inte, och så kommer man in i en ond cirkel. Och då hade han högt blodsocker. Då hade han högt blodsocker. Ja. Okay. Jag måste hela tiden tänka, liksom, vad innebär det i förhållande till lågt? Det är det man känner av. Det höga blodsockret, det känner man också av, men det tar lite längre tid, det tar någon dag eller sånt där. Det låga blodsockret, det får man ju typiskt om man har doserat sitt insulin fel. Fysisk aktivitet är ju... det är ju bra, men det sänker sockret. Och man måste bara vara medveten om det när man är diabetiker. Och en tredje grej är ju om alkohol till exempel. Det tar faktiskt ner blodsockret. Ja. Därför är det den egna produktionen av socker. Vilket också gör det väldigt farligt för en diabetiker att till exempel ta en kväll med ett glas vin eller två, sen gå och lägga sig. Och det är där, det här har jag lärt mig av Peter, det är det som kallas för dead in bed. Ja. Vill du förklara vad det är för någonting? Ja, men man går och lägger sig och sen vaknar man inte längre. Och det är det man lever med varje dag, eftersom man måste parera de här sakerna. Man måste ta hänsyn till allting. Ja, precis. Och vi såg ju på de här på din skala då. Och... jag ska visa den igen, tänkte jag bara, så får ni se. Vi gjorde ett test tidigare när jag visade mitt blodsocker, hur det är över tid. Och en frisk hade Mikael mellan... 3,5 och 6,1. Här är linjen då som mitt överfriskvärde. Allt det här uppe är farligt för min kropp. Det är det jag försöker dämpa. Och allt där under, det kan döda mig omedelbums. Och här har vi några dippar som inte är riktigt bra. Man brukar känna av det här vid ungefär 3,0. Då börjar symptomen komma. Och vad är det du känner då? Hur känns det? Ja, men då känner jag mig precis som jag börjar skaka. Jag blir helt svettig, kallsvettig. Hjärnan säger stopp, jag kan stå framför kylskåpet och jag måste äta. Men jag kan liksom inte öppna dörren för att kroppen lägger av. Ja. Och det är liksom ett läge som sen kan bli livshotande. Ja. Vad ska man göra om man träffar en diabetiker som är på väg ner i svart? Som är på väg man ska övertyga dem. De kan bli ganska aggressiva och irriterade och säga jag vill inte. Och då ska man se till att de får i sig då någonting. Socker, druvsocker, har du någonting mjölk på dig? Och sånt där. Och mjölk går alldeles utmärkt och sånt där. Och är det då farligt? Tänk om man har fel. Vad skulle hända om jag ger socker till någon som ligger högt? Ingenting. Det är inget farligt. Det farliga är det låga. Men det här är ju helt obegripligt. Det är konstigt med det här. Nu tog jag ju 3 stycken druvsockertabletter här alldeles nyss, och nu är jag på väg ner, vilket jag borde vara på väg upp. Men det kanske är för att jag är så lugn och trygg när du är här, Mikael. Ja, eller så har du väl ett fysiskt påslag här nu, och det är som ett litet arbetsplats som öppnar upp cellerna som gör att det går ner istället. En fysisk aktivitet. You never know. Vi fortsätter att kolla det där. Och sen vill jag också faktiskt säga det att Peter är med i Läkarpodden idag. Den ligger ute redan nu och berättar om sin resa både känslomässigt och fysiskt, vad det har inneburit för dig och för din familj. Dr. Mikael är tillbaka senare i det här programmet, och ni kan frågelådan. Fraga.doktorn@tv4.se. Och ikväll Diabetesgalan på den andra kanalen TV3 klockan 20, samtidigt som hela Sverige bakar. Så är det.